Hej allihopa, välkomna till en ny video. Idag ska vi spela Minecraft här med min lilla filur. Det blir kul. Nu kör vi. Jag tror att vi ska, vad heter det? Vi kör en överlevnad, så ja, vi bara kör så här vanlig survival. Det blir jättebra. Det här är ju första gången vi kör en survival på min YouTube-kanal. Det blir kul. Okej. Ja, nu är det kul. Vi börjar med att hugga lite träd för... Ja, det är klart det jag började med. Och förlåt, jag har ett stigning som jag ska ta för saker. Det är för att jag är en sån. Jag är dålig på att skaffa saker i den tiden man behöver skaffa dem i. Så, ja. Nej, vänta, det kan inte bli... Jag håller på att bli natt. Nej, jag håller på att bli morgon. Dag! Okej, det var tur. För om man börjar när det blir kväll... Oh shit, vad du är skruvad. Ja. Det var lite en bra plats att bygga på. Eller liksom ett ställe att vara på. Vi börjar med att göra lite trä. För liksom, det är ju det första man gör. Och sen bara ett crafting table. Okej, nu ska vi sätta ut det. Och så ska vi bygga oss lite pinnar. En, två. Sådär. Så kan vi... Hallå? Vi kan bygga en yxa. Ska jag hugga lite mer träd, för jag såg ett träd här. Och sen ska jag gräva oss under marken för att jag har bättre saker på sten. Om ljudet är alldeles för högt får ni sänka. Jag är ledsen för det. Det var för att min förra video, så vad heter det, var ljudet alldeles för lågt. För att jag hade suttit så här och pratat. Så det är därför det kommer låta väldigt högt. Jag vet inte. Liksom kan få mer saker. Oh, vi kan faktiskt inte göra det på fotosten. Eller om vi kan göra det på fotosten. Ja. Nu går jag tillbaka. Oj, ursäkta mig. Usch, vad äckligt det här är. Så, nu ska vi... Fixa lite sten. Du ska jag ta dig. Jag låter dig leva. Du har det kul. Oh, precis. Finns det något här? Oh, jag fick en häst. Stod där. Jag bygger mig. Jag ska liksom bara liksom explora mappen lite. Så det blir liksom så jag verkligen vet vad allting är. Förlåt om det är ljud i bakgrunden. Det är min syster. Ska jag hugga denna? Ja, jag kommer inte stanna här. Sen bränner jag de här. Vänta, jag tror inte... Förlåt om ni hör ljudet i bakgrunden. Jag vet inte om ni hör det inte, men... Ja. Nu ska vi fixa lite stain. Så
ser ut som en jättestor bläckfisk. Ja. Vänta lite, jag kommer snart. Stäng min dörr. Vad var det inte? Vänta lite. Min dator sa någonting när jag började inspela. Ska se om det funkar. Nu ska vi se här. Vad var det? Jo. Oh, det funkar! Gud vad coolt. Jag vet inte vad det var eller något. Jag tror det var typ GeForce. Undrar vad. Oj. Min mikrofon är galen. Tralalalalalalala. Det var så lite för det där. Nu får jag lite kol där. Bam bam bam. Dun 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 dun. Okej, ja, det här är nog rätt så bra. Ska vi hoppa ner i vattnet? Simma lite. Ska vi gå hit och fixa lite till kol? Det är värst vad lite kol det var där borta. Det jag menar, jag brukar hitta så här skitstora raddor. Fan, så. Ja, och just det, jag är sjuk idag, så jag kommer att kissa. Jag gillar inte röden. Jaja, hur som är. Jag borde ha hörlurar så jag hör mig själv, för jag låter så töntig. Låter som en smurf som sitter från sin dator och spelar Minecraft. Säger ni Minecraft eller Minecraft? Du säger Minecraft. Fan, om jag nyser kommer det låta som en helvete. Nu kommer min lilla syster och gråter. Jag försöker ju spela in en video. Det känns nästan som att jag har byggt ett hus. För det känns som att jag bara går längre och längre bort ifrån det. Nu kommer jag tillbaka. Eller vänta, är det fusk om jag sätter på att behålla saker? Ja, det är det ju. Nej, jag ska inte ha det så. Jag ska vara en riktig Minecraft-spelare. Om det är ens ett ord. Jag vill ha min tid. Jag vill inte döda några ljus. Jag är vegetarian. Det är en challenge. Det är en challenge som man kan göra om man vill. Jag vet inte riktigt vad det är. Men att man bara får äta grönsaker. Inget annat. Alltså inte kött. Inga djur. För tycker jag göra. Om jag orkar göra. Så fan. Eller jag tycker att kolla en grej. Det ser sånt här. Frön kan man ju få av gräs. Så jag kan ju gå runt och lite vatten. Thank you.
Nu får jag bygga ett hus här. Fan. Bra. Men hur ska jag bygga ett hus? Alltså, jag har spelat på Minecraft förut. Men... Fan, jag visste inte att sånt här skulle växa på... Man kan inte plantera på det där. Okej. Okay. Men mitt ute i åken ska jag ha ett... Och ledsen för det här djuret. Det är ett jobbigt ljud i bakgrunden. Jag märkte det när jag redigerade min senaste video. Jag vet inte om det är med eller inte, men det är riktigt jobbigt. Okej, jag är ledsen att mitt hus är svinfult, men skulle du hellre dö än detta? Fel block. Okej, bra. Nu är jag ganska säker, tror jag. Det här blir bra. Kan jag bygga? Nej! Varför tar jag fel block hela tiden? Det är ju svinjobbigt. Dominos. Hur fan ska jag klara den här natten? Jo, jag får klara mig. Detta är det sämsta jag någonsin gjort. Åh, så jag kan göra. Vet du vad? Ett svärd. Sen kan jag gå ut och möta lera. Så nu gör jag så här att jag mixar så här. Eller vänta, jag vill göra mixar så här. Bara om. Bara om. Oj, förlåt för det där. Bara om det liksom, det blir... Jobbigt. Nu kör vi. Det känns som att yxan är bättre än svärdet. Alltså jag vet inte. Förlåt för ljudet. Åh. Okej, endermans, de är jobbiga. De creepersna. Så ja. Vi ses när det blir imorgon. Detta är det mest jobbigaste. Välkomna tillbaka. Nu sitter jag här i detta hålet. Och det är kolsvart. Okej, då är det väl bara att gå och lägga sig. Godnatt. Kan det vara då? Om jag med massor av det. Är det inte morgon? Men det var väl inte för härligt, det är det. Hehe. Okej. Nej, för jag bara skojar. Det tog svin länge. Och jag var nära på att klippa ut, men jag gjorde inte. Så!
jag måste ha en säng så det inte tar för 464 år. Och så ska jag ha en säng. Jag blev inte slagen. Jag vet vad jag sa i början. Inget kött. Så vet du vad jag tänker göra? Jag vet några som kanske gillar det. Men då måste man vandra i vindarnas riktning för att hitta nästa peg. Där var det Peppa Pig. Peppa Pig var det vant under lite redan. Jag önskar jag kunde fixa mig, vad heter det, facecam, så ni kan se mig då. Hur som helst. Men du får inte vara. Kan jag... Oh shit, kan jag pinna? Förlåt. Förlåt för ljudet. Jag ljuger! Nej men allvarligt. Jag flippar ur mig. Det är så jobbigt. Ta ett djupt andetag, Janne. Du är död. Boop. I am a four. Now I can dig. I'm gonna dig in the house, I'm in the house. So I'm gonna go down here. Vänta, jag måste se hur långt du måste gräva. Vänta lite. Spade! Jag vill inte stå och gräva med en pickaxe. Det är inte så man gör. Där. Nu ska vi gräva riktigt mycket. Så vi ska gräva bort hela vägen. Herregud, det var en lång minut som man pratar. Se där. Så jag har skalat berget för att nu kunna använda min pickaxe. Den visste att det fanns kol och det just den.
ligga i några dagar. Nu när jag byggt hus, vet ni vilken tid det är? Det är nämligen så att det är dags för att sluta där. Jag är ledsen, men nu gör vi så. Det var ju skitkul att ni tittade på den här videon, jättekul. Så idag ska vi göra så. Eller, vad är det jag pratar om? Prenumerera gärna och sånt där som ni gör. Det var skitkul att ni tittade på min video. Ja, vi ses i nästa video. Bye! Det var en smaskig video det.